kära hillisar. Börja med att hälsa er alla välkomna in i det nya året. I could feel it. Fan, det gör så ont. Cause I loved you. Alltså, det kommer gå över. Bara för att ni inte är tillsammans nu så betyder det inte att det är helt kört. Att han känner att han inte kan lita på mig. Trodde han på allvar att du skulle erkänna att det var du i den där videon? Jag har tänkt på det hela livet. Men jag tycker också att det har varit skönt att få space. Just to love you. Jag tror inte att du fattar hur mycket jag ångrar att jag gjorde det jag gjorde. Vadå, är ni vänner nu eller? Nej. Så men han är ju världens värsta människa. Marcus. Simon. Känner du han? Jag tror att du kan komma undan med vad som helst eller? Men det är något fel i mitt fucking huvud, fattar du inte det? Hur ska jag kunna lita på dig? Du ska associeras med mig. Jag stannar. Nu är det inte upp till er att bestämma det. Jag måste förstå att det blir reaktioner när du kommer med hot. Att man känner sig nödgad att ha en reservplan. Jag skulle kunna få vara fri. Du vet också när man behöver kämpa för det man vill ha, liksom. And you loved me. I could feel.